Explora lite fina badställen. Men nu tänkte vi hoppa här, Västerbron. Det går ganska bra faktiskt. Lilja har hoppat. Där är han. Nej, jag börjar till mig nu. Hör ni tjejerna? Vart de impade eller? Ja. Jag har inte sagt någonting. Nu kör vi nytt där. Vad blir det här då?